Okej, idag ska vi prata om Ricossa Barolo från 2009. Färgen, ganska ljus. Granatfärgad, drar lite grann mot orange, mot kanten. Typiskt för Barolo. Doften också ganska typisk Barolo-doft. Det är inslag av rosor, liten touch av tjära, lite skogshallon och körsbär. Smaken, hög syra, ganska strama tanniner. De känns lite avrundade tack vare att det är små franska ekfat som har lagrats i, så har tanninerna hunnit rundas av lite snabbare än vad de hade gjort i stora ekliggare som den traditionella metoden tillbjuder. Tycker jag vinet är gott att dricka nu. Man behöver inte spara på det längre än ett år max skulle jag säga. Om man ska säga någonting om svagheterna, det är kanske en smula kort i gommen, men det är absolut ett gott vin att dricka nu. För 149 spänn tror jag inte man hittar en bättre Barolo. Man kan möjligtvis hitta bättre Lange Nebbiolos från andra producenter. Men vill man imponera på festen, då kan det här vara ett jättebra alternativ.